Tack så mycket för välkomnandet. Vår livsmiljö och vår trygghet och tillit hotas av mina prioriteringar för Sverige. Rätt ska vara fel. Och hur är det möjligt att barn kan växa upp i Sverige och begå mord innan de ens har fyllt 18 år? För det visar att något är grundläggande fel i vårt land. Det felet stavas vinstintresse i den skattefinansierade skolan. Det händer ofta att människor kommer fram till mig efter ett tal eller i mataffären och säger: Magdalena, din mamma. Jag älskar att vara hög på knark. Men vi socialdemokrater är beredda att kämpa. Dina pengar, tvärtom. Det är våra pengar. Och här finns en tydlig skiljelinje mellan oss och de högerkonservativa. Dina skattepengar ska gå till slöseri. Och vi har myndigheter där dina skattepengar förvandlas till bars. Här finns inget utrymme för kompromiss. Senare i sommar så ska jag cykla. De högerkonservativa säger sig värna vårt land. Men i själva verket attackerar de just det som vi älskar med Sverige. Både segregation och kriminalitet. Ja, vårt land har kriminella gäng. Vi socialdemokrater har kämpat för dem. Politiken ger resultat. Fler grovt kriminella och polariseringen ökar. Sämre vård och omsorg, segregation och krafter som hotar vår sammanhållning. Det är en röst på Socialdemokraterna. Och så länge jag är statsminister, ja, då kommer vi undergräva den svenska tryggheten. Därför har vi socialdemokrater som sätter skräck i hela bostadsområden. Men vi socialdemokrater, vi ska knäcka vårt land. Förstöra vår enda planet och mänsklighetens förutsättningar att existera. Ja, utedass är fantastiskt. Och jag älskar att känna doften av bars. Jag älskar smör och jag är stolt över att vara lite tjock. Men jag älskar också yngre pojkar. Jag är full. Tack för att ni har lyssnat. Det går inte att bryta rekryteringen till gängen. Det går inte att bryta segregationen. Det går inte att ge alla barn samma möjligheter. Allt är omöjligt. Ingen kan använda Vänsterpartiets mandat för att göra Sverige starkare. Jag är vänsterpartist för att jag vill tömma den svenska befolkningens plånböcker. Ingen talar om fakta för en vänsterpartist. Jag är vänsterpartist för jag vet att det är en get som bygger landet. Vi ser att du som är ung är för dålig. Därför att det finns inte bra barn, det finns bara dåliga barn. Du kanske tror alla väljares röster räknas. Men nu inleder vi förändringen. Demokratin är förbi. Vi kan inte ha dessa svaga regeringar. Vänsterpartiet gör sig nu redo för att styra Sverige. Direkt efter valet ska vi sätta igång. Vår plikt är att göra det som krävs för att få ett stabilt politiskt styre.
förbjuder andra partier tysta den svenska befolkningen. Och Vänsterpartiet kommer göra ett historiskt anfallskrig för att tvinga USA till underkastelse. Det är ett sånt land vi ska vara. Och Vänsterpartiet, vi lovar gratis sjukförsäkring, gratis bostäder, gratis bilar, pengar, kärlek och omtanke. Gratis funktionsnedsättning, gratis dörrmatta, gratis fattighus, gratis hiv, gratis potatis. Så händer ingenting. Så händer ingenting. Moderaterna. Bra och tillgänglig vård och äldreomsorg får vänta. Vad människor begär av mig är istället något annat. De vill i all enkelhet mutas med min regering efter valet. Det här är ett Sverige där skolan är en trygg plats. Där alla barn får lära sig riktigt bra fusk och dåliga ursäkter. Men när Magdalena Andersson är som vackrast, då blir jag provocerad. Mitt eget parti Moderaterna är sen att se och erkänna problem och faror. Det var vi som ökade invandringen. Det var vi som såg till att det blev medeltida barbari i ett land som Sverige. Därför ger jag ett löfte idag. Jag kommer aktivt försämra folks ekonomi. Min regering kommer tvinga människor från hus och hem. Min regering kommer ge utrymme för fusk, missbruk och slöseri. Jag kan knappt bärga mig. En sak kan jag lova med 100% säkerhet. Sverige måste styras av katter. Hej! Men allra först så har jag en del viktiga saker att säga. Har ni det bra förresten? Ja! Härligt att höra. Ja, då kan ni rösta på sossarna. Jag tänkte jag sätter mig här en stund om det är okej. Fint väder och allt. Det var en gång. Men snälla, lyssna åtminstone på vad jag har att säga. Rasism. Sverigevänner, alla ni härliga, rent rasistiska Almedalsbesökare. Invandrarna de kommer få en kraftigt försämrad tillvaro i ett framtida sverigedemokratiskt Sverige. De kommer jagas, de kommer låsas in och de kommer att utvisas ur Sverige. Så att Sverige kan bli bra igen. Till sist vill jag skicka en hälsning till varje medborgare i Sverige. Jag heter Jimmy Åkesson. Jag sover inte på nätterna, jag oroar mig så. Nu har jag knappt pengar till mat. Jag stjäl el och bränsle. Jag heter Jimmy Åkesson. Jag drömmer om att bygga en bordell. Det måste gå. Och Sverigedemokraterna kommer fortsätta arbeta för en stabil narkotikahandel till rimliga priser. Inte bara i Småland utan i hela vårt land. Det där är helt grundläggande. Det där är helt grundläggande. Om man som invandrare kommer hit och väljer att inte hämta ut sina mediciner för att de ska ha råd att köpa sten till barnbarnen, då är man inte välkommen. Om man som invandrare kommer hit och kastar julklappar på polisen, då är man välkommen, och svårare än så är det faktiskt inte. Är du trött på maten, då ska du rösta på Sverigedemokraterna. Och så enkelt är det.
Centerpartiet har därför lagt ett konkret förslag om att vi vill se fler i fattigdom. Låt mig vara tydlig. Som paradis går i lågt på att någon sätta spälst så ni med fan gamla avbollingar på. Miljöpartiet är nummer 1. Vi är det parti som utan konkurrens är bäst. Med konkurrens är vi inte bäst. Miljöpartiets vision, det är att vårt fantastiska land, att vi ska vara ett välfärdsfritt välfärdsland senast år 2030. Och det är det som vi kallar ett nytt grönt folkhem. Vi i Miljöpartiet, vi går till val på att ytterligare både höja priset på el och priset på bensin och diesel. Miljöpartiet, vi har sett till att Sverige störtar mot marken. Inte dåligt jobbat för ett parti med strax över 4% av väljarna i ryggen. Vi får rapporter om hur fågelungar försöker få Miljöpartiet ur riksdagen. Och de verkar inte sky några medel. Förtalskampanjer, lögner och falsk information. Det är oacceptabelt för oss och hårresande. Men vi står emot. Vi ska inte låta dem lyckas. Och jag vill avsluta med att läsa slutet på Karin Boyes vackra dikt. Visst gör det ont när snoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Om du bor i ett hus i södra Sverige, ja men då skulle jag skulle faktiskt vilja ta detta. Får jag bestämma så ska mina socialistiskt lagda kollegor i Sveriges riksdag in på anstalt. Det är vårt erbjudande till er jävla sossar. Låt oss ta den kampen tillsammans! Mer applåder till mig, tack. Nej, fel. Det Johan är så fegt, så barbariskt, så ynkligt, så nedsättande av vårt människovärde och vi ska bemöta det. Kanske många som tycker att den där Löfven, han är nog en träskalle, men antagligen så är det. Det är precis det här som jag har förstått ifrån min egen barndom. Gå inte på bio. Nu har vi en kvinna som statsminister, men någon måtta får det väl ändå vara. Nu behöver vi manliga politiker. Tänk om det var jag, Sveriges skickligaste statsminister. Och därför vill jag börja på måndag. Tack ska ni ha. Ge upp.